wagon. This is the troll wagon. Det var Det är många. Den har vi kört förbi. Ja. Nej, Manna. Det är fjället. Manfjälla. Man, Det är på Raumare. Ikke det? det är Raimaren. Nej, vi är på Trollvägen. Och det ser faktiskt lika stort ut som jag alltid gör. Som ett havsnatur. Ah, di ba? Ganda ng lugar. Gamle mannen. Gamle mannen. Eller är det förbi här? Jag huskar inte. Det är så rastet det är. Ja. Mag-road trip kami. Kaya ito ang view. Gulong natin yung camera. Jo, det ser ju. Ayan. Diba? Ang ganda. Mga trees. Det var i 2019. And then, ang mga bundok na matataas. Ang bundok na mataas. Ayan. Oh, diba? Pretty. Pretty. Ser det här då? Det här? Manan? May hinahanap, hindi alam kung saan. Manan? Oh, pasok tayo sa tunnel. Sa tunnel. Ayan. Short lang to. Short tunnel. Oh, ganito ang tunnel dito. Ayan, lalabas ulit tayo. Labas-labas ng bus. And look. Oh, diba? So pretty. Ayan. Bundok, oh, diba? Ayan. Ang ganda. So, mula dito. Bye-bye po.